På 70-talet rekommenderas vi att elda upp batterier i brasan hemma. Det var naturligtvis helt galet, vi vet ju bättre idag. Men faktum är, med våra organiska batterier skulle det vara helt okej att göra så. Jag heter Christian Stritzel och forskar på batterier som består av organiska material. Sådana batterier ger nya möjligheter när det gäller användningsområden. Men kanske framför allt är de hållbara eftersom det inte krävs någon gruvdrift för att ta fram materialen. Detta är ett stort problem med konventionella batterier, för att inte tala om alkoholdioxid som släpps ut vid produktion. I stor skala har organiska batterier potential att vara väldigt billiga, vilket är viktigt om man vill bygga batteriparker som lagrar energi från energiproduktion från till exempel sol- och vindkraft. Batteriet har även lovande egenskaper när det gäller upp- och urladdning, vilket kan vara intressant för tillämpningar såsom sensorer i Internet of Things. Hittills har vi tagit fram ett koncept på ett helt organiskt batteri med vattenelektrolyt. Vi har även visat hur det kan användas för att driva en temperatursensor och hur det kan laddas med en solcell på bara några sekunder. Vi vill förbättra batteriprestandan på flera plan. Dels ytterligare öka energin som kan lagras i batteriet och få det att hålla längre. Dels göra produktionen billig, vilket kan vara en utmaning när man går från labbskala till en större kemisk process. Det är spännande och motiverande att jobba i forskningens framkant. Att knäcka riktigt svåra problem inom materialkemi och elektrokemi och att ta fram smarta lösningar för ett hållbart samhälle.